Sista frågan på dayprovet, det är fråga 30. Är Mina ansvar för ett litet café på festivalen? Hon har ett markområde som är 6 meter gånger 5 meter. Hon vill bygga ett tak av en presenning så att hela hennes markområde skyddas av detta tak. Vinkeln högst upp på taket ska vara 90 grader. 90 graders vinkel och triangel, då pratar vi om Pythagoras sats. Hur lång och bred måste presenningen vara för att rätta till hela taket? Så vi behöver veta hur lång presenningen är. Liksom, bredden vet vi redan, det är 5 meter. Men hur lång den är, så ska vi tänka oss att vi ritar en triangel här. Här ritar vi en triangel. Här vet vi att bredden är 6 meter. Vi vet inte den längden, vi kallar den x, och vi vet inte den längden, vi kallar den x. Men vi kan se att det kommer att vara en liksidig triangel, 90 grader, så kommer vinklarna här nere vara 45 grader och den 90 grader, så de kommer vara lika lång. Så nu har vi en enkel Pythagoras sats-triangel, så den kan vi ju göra en liten skiss av här. Den är 90 grader. Den är längd x, den är längd x och det här är 6 meter. Har vi glömt Pythagoras sats så finns den här på formelbladet. Att r i kvadrat plus b i kvadrat är lika med c i kvadrat. Så vi kan börja med att skriva ner Pythagoras sats. A i kvadrat plus b i kvadrat är lika med c i kvadrat. Här ska vi skriva igen att vi kommer ihåg att a i kvadrat, inte 2a, det är a gånger a plus b gånger b är lika med c, c. Så c i kvadrat betyder c gånger c. Och nu ska vi stoppa in siffrorna här. Vilket som är a och b, det spelar ingen roll. Men c måste alltid vara hypotenysen, den som är mitt emot 90 graders vinkel. Så där vet vi att vi har 6 meter gånger 6 meter. A gånger a blir ju x gånger x på den här sidan plus x gånger x på den sidan. Så nu har vi x i kvadrat plus x i kvadrat är lika med 36. Och enheterna kommer att bli kvadratmeter på hela raden. Okej, x i kvadrat plus x i kvadrat blir ju 2x i kvadrat är lika med 36. Då delar vi båda sidor med 2 för att få vår x i kvadrat är ensam. Då får vi att x i kvadrat är ju 18. För att ta reda på vilken längd x har så tar vi kvadratroten av båda sidor. Kvadratroten av x i kvadrat är ju 1x. Och kvadratroten av 18, då behöver vi vår miniräknare. Då skriver vi 18 och sen kvadratruten. Beroende på miniräknare, vissa miniräknare tar man kvadratruten först och sen siffrorna. Så då får vi att x är 4,24 meter. Okej, nu kan vi bygga vår presenning. För nu vet vi att den sidan är 4,24. Den sidan är också 4,24. Och det betyder att presenningen x plus x, det vill säga 8,48 meter lång. Och bredden visste vi var 5 meter. Så jag skulle säga ungefär 8,5 meter. Så om vi har en presenning som ungefär 8,5 meter och en bredd av 5 meter så skulle vi kunna täcka in hela det här takområdet så att det blir skugga där man ska ha maten. Och då är den värd 2 C-poäng och 2 A-poäng. Skissa upp och gör din egen triangel. Använd dig av formlerna. Hitta dig i formelbladet om man är osäker. Så kan man få både 2 C-poäng och 2 A-poäng. Och nu har vi jobbat med en ganska modern daydel
från 2016. Så det är 7 år sedan denna gjordes och det är den senaste frisläppta nationellt prov som vi har i Sverige. Så lycka till med dig. Fortsätt att träna. Hej då!